Hej, man kan här igen med Survival Games på MCSG. Jag är tillbaks. Minigames. Jag kör Survival Games på MCSG. Jag ska vara ute på ettan här, jag ser bara. Och sen direkt när det börjar så tänker jag byta texture pack till mitt vanliga. Om ni funderar varför så är det att jag filmar in nu 2 gånger och mitt texture pack är 1.6.4 i alla fall. Så det kanske när mitt game har börjat så mappen var glitchad, osynlig på vissa platser och sånt här och sen så är det bara crash och ja, så nu gör jag så här istället och det funkar bra. Det blev den här mappen ganska ovan med den, eller jag har aldrig spelat den typ. Iron Leggings i början, jag ska igenom. Sådär. Så där gör man som en riktig man. Ingen följer oss riktigt. Riktigt bra. Riktigt bra. Ribba. Där borde det så. Hur ska vi nu då? Söka kistor va? Of course. You don't say! Säkert en kista i varje. Där var den i den här. Bow. Ram. Stick. Nej. Va? You gained for killing. Va? Okej. Bra. Tror jag. Okej. GG alltså. Wow. Tänkte att jag skulle dö där. Tydligen inte. Nej, herregud. Jag har lite tur emellan, om ni inte märkt det. Vi fortsätter, fast det gick så där bra. Joke. Jag jokar. Jag inte förstår vad det är. Nej! Stick! So what? Jag har en kvar. Vad ska vi nu då? Det är ändå jätteskönt att mappen inte glitchar nu och sånt där. Men jag var faktiskt rädd att jag skulle dö där. Och det är inte lika roligt. Det är ändå roligare när mappen... Nej. För då förtjänar man man förtjänar att dö om man är shit. Droppar någon nu. Ser som så fel. Det är knappast någon kista här uppe. Men vi går ändå. Eller kanske det finns någon. Ingen aning. Vi går på utforskningsjakt. Nej, va? Utforskningsjakt. Ja. En double chest. Vi kan laga irasvärd. Det var kanske ganska nödvändigt att vi gick upp här. Vi behöver bara crafting table. Om inte vi hittar så får vi mitten. Men jag tror att det kanske finns någonstans dit framåt. Och jag tror faktiskt nu varför mitt Minecraft har gjort sådär, för det är texture pack 1.6.4 och det borde vara 1.20.10 kanske, eller 1.20.9. Så. Rest in peace. Wow. Du skrämde mig allt. Oho. Hej.
No hits! No hits! Oh! Ja, fan, vi har ju det. Vi kan byta ut den. Nu har vi lite mer iron också så vi kan göra en flint and steel. Det är nice när man kan ha det hur som helst efter tiden. Gick det där? Ja. Så man behöver inte fundera på hur man gör mer. Yes, ett golden apple. Precis vad jag behövde. Sätt ner det här sådär. Droppa det. Nu söka irons. Crafting table så att vi kan göra irons för. Det här ser nice ut. Det kanske finns inne i någon sån här lada eller någonting. Det kommer vara ganska logiskt det ska finnas här. Men jag har ingen aning som sagt. Troligen inte. Kan man hoppa hit. Ta den här kistan. Den var tagen, of course. Fan, jag hoppade inte ner där. Bara ner här. Stor skillnad. Mellan där och här. Okej, men vi får väl springa till mitten då eller något. Jag är så trög när jag kollar i kistan nu för tiden. Jag vet inte vad jag ska ta. Jag stänka riktigt. Man börjar bli gammal. Då vet jag. Då är jag bara 12 nu. Men jag är ganska trött idag också så kan bero på det en liten del också. Skylla på det. Helt... 6 sekunder till rätt match. You gotta be kidding me. Nej, jag försöker hitta mitten va? Nu kommer mitten. Kom igen, jag kommer inte hinna till mitten men om jag hinner så tackar jag Gud. Tack Gud. Om jag hinner. Snälla Gud. Låt mig hinna. Till mitten. Var är mitten? Fan, jag ska ut där va? Den där. Innanför där va? Glas. Kom igen. Där slipper jag gärna. Kom igen. 10 sekunder. Jag kommer hinna. Bara jag hittar det hastigt. Vart är crafting table? Där. Yes. Tack Gud. Team. Säg inte att de är team. Han sa sorry. Nej. Fan GG. 2v1 så jag är ganska otur där. De är team. Men i alla fall tack att ni tittar på den här videon. Lämna jättegärna en like och en kommentar om ni gillade videon. Så syns vi i nästa avsnitt. Hej då.